Stoppsträckan y-meter för en bil som körs med farten x km i timmen kan under vissa förutsättningar beräknas med formen y är lika med 0,25x plus 0,01x och till 2. Ursäkta de skriker där ute. Vilken fart kan man högst hålla för att kunna stanna inom 25 meter? Så y är stoppsträckan så har vi 25, 0, 0,25x adderar med 0,01x upphöjt till 2 är lika med 25. Så om vi... Kanske det är 0,01, så om vi förlänger allting den här med 100 så kanske det är lättare att ta hand om den här. Så har vi 25x adderar med x upphöjt till 2 är är lika med tjugofemhundra då, Så Subtraherar vi med 2500 till båda. 2500. Och sen kastar vi om lite x och y del två. Addera med x. Subtraherar med 2500 Är lika med noll. Och kanske jag löser den här med pk-formel, men b löser jag med eh, kvadratkomplettering. Så har vi x är lika med är 25 så har vi 25 dividerat med 2. Det minus där också, eller negativ, plus minus rutan ur 25. Där är med 2, du dividerat med 2 där och negativ där. Eh, och subtraerar det med negativ 2500. Hoppas att det kommer att gå bra nu. Det krånglade med, äh, med min dator negativ 12,5 plus minus rutan ur. Den här ska vara i kvadrat också. ja, Så den här datorn fun funka, inte funkar inte. 625 fjärdedelar plus 2500. Jag ska räkna allting den här på en gång. Negativ 12,5 och där är med, här med. Eh, 625, där, med 4, där med, 2, har vi 4 där har vi 2500. Så har vi 50 71,5 ska det vara. Så att för att få stanna så har vi x då. Vi tar hand om positiva värden. Minus 12,5. 39 km i timmen. Så i a är 39 km i timmen, eller 40 som är en bok säger. Tar e, vi b. Jag kan ta b så har vi 65 istället den här gången nu. Så har vi 0,25x adderar med 0,01x2 är lika med 65. Eh, så gör vi exakt samma som vi har gjort här. Så har vi till 100, så har vi Jag kastar om nu då så får jag x upphöjt till 2. Och där är 25x är lika med 6500. Eh, om jag tar hälften av denna då. 25 dividerat med 2 i kvadrat. Eh, adderar jag också den, 25 med 2 i kvadrat. Kvadratkomplettering använder jag den här gången. Så har vi x, adderar med 12,5 i parentes äh, i parentesi. kvadrat är lika med. Så har vi eh, 6500, adderar med 625 fjärdedelar, exakt samma med a som vi har gjort i A. Och då har vi roten ur till båda. Så har vi x Därmed 12,5 är lika med. Då får vi roten ur 6500 Därmed. 625. Det dividerat med 4. Då har vi 1 till 1,5. 6, 81,6. Och det tar vi bara positiva av värden som vi har sagt, därför att annars blir det båda negativt. Så att x är lika med, eh, om vi tar 12,5 uh, 12,5 12, till båda så har vi minus 12,5. har vi 69. 69 km i timmen. Eller, är en bok säger 80 km, 70 km i timmen. Det här är jättebra att tänka när ni ska börja, eller ni har börjat kanske körkorta äh, körkort kör eller äh, Eh, köra med föräldrarna, övningsköra med föräldrarna. Det är bra att tänka. Att man, det behöver 25 meter för 39 kilometer i timmen och det behöver eh, 65 eh, meter för om man åker 6,9. 69 kilometer i timmen. Inte, det, vi pratar om stoppsträckan här, inte reak reak reaktionssträckan eller bromssträckan. Det är ja, tillsammans. Är de. Och enligt i den här modellen då. Det kan vara annorlunda på andra modeller men jag tror det är baserat i verkligheten.